Hej allihopa, ja, det här var en lite gladare video. För förutom att Amanda Plantis tog guld och världsgård igår, vilket var helt jävla underbart och fantastiskt. Alltså han är så jävla cool. Jag diggar Duplantis så något in i helvete mycket. Han är bäst, men det visste vi redan. Så fick vi reda på en annan rolig nyhet. Som faktiskt, jag hoppas håller i sig ett bra tag. Kristoffer Berg är borttagen från Twitch. Han kan inte livesända från Twitch, sina kasinon eller kasinospel. Och Frida dynga därifrån. Det finns någon rättvisa här. Åh, så jävla underbart. Han är borta från Twitch och han kan inte sprida dynga något mer. I alla fall där. Så jävla underbart. Alltså, när Rask delade det på sin Insta-story. Jag blev så jävla lycklig. Alltså jag blev överlycklig att Twitch tog sitt ansvar och gjorde det enda rätta. Stängde av honom från Twitch. Och nu kommer han säkert göra med 99% sannolikhet en gråt video där han liksom bara skyller från sig och till andra och bara inte ta sitt ansvar överhuvudtaget, utan han kommer skylla på Rask att det är hans fel och liksom bla bla bla, och att det, eller att det är hans följares fel och liksom så var häng på honom och sådär. Men du, Krippa, glömmer ett väldigt känt ordspråk. Som man bäddar får man ligga. Men det kanske inte du har talat om med tanke på hur korkad du är. Så du tror att du kan komma undan med precis varenda jävla liten sak. Men som vi alla har valt dig för tid och tid. Så har vi, liksom sagt till dig, det kommer komma en dag då allt det kommer att bita dig i arslet. Och den dagen var igår. Och det kommer bara fortsätta för dig. Och förhoppningsvis så hamnar du i fängelse för skattebrott också. Det skulle vara icing on the cake, så att säga. Då skulle, alltså helvete vad glad jag skulle bli för. Alltså det är gott ord fick jag med det. Alltså det skulle vara halleluja, det finns några rättvisa rätt som har hänt också. Därför att det går inte att komma, ska inte gå och komma undan med skattebrott. Därför att det du håller på med, det är skattebrott. Men du tror att du kommer undan med även det. Men tro mig, ekobrott har gått på dig. Tro mig på det. Och jag kommer stå vid Rask på Anjos sida i vått och torrt. Därför man ska inte behandla de som du har gjort, speciellt inte Therese och Lisen. Det är oförlåtligt och du får smaka på din egen medicin. Och för första gången kan jag säga att jag ser fram emot en gråt. Det är lite synd om mig. Alla Emily Bumby. Där du bara sitter och gråter och liksom fyr ut i galla som en den testosteronstinta apan du är. Och alltså att säga att Twitch gjorde det enda rätta, det tack en gång Twitch för att ni liksom tog bort den mest störda personen i Sverige i alla fall, på Twitch. Som bara sprider lögner, som bara sprider hat, som bara sprider, ja i princip bara, ja, inte bra saker kan man säga. Och det är som att vi ska inte godta att en vuxen man på snart 40 år spyr ut sig sådana där hemska saker utan att komma undan med det. Utan, som jag sa i förra videon, jag har sagt saker som jag ångrar. Men jag tar ansvar för det. Det är skillnaden mellan mig och Krippa.
Jag tar ansvar för det och jag försöker bli en bättre person för varje dag. Och jag har sagt förlåt åter och åter igen. Och om inte ni kan godta det ni tycker så är det upp till er. Jag kan inte göra något mer än att försöka bli en bättre person. Och det finns rättvisa sagt var, så när jag tänker på det. Om ni inte tror på att han är avstängd från Twitch, så sök på Real Crippa på Twitch. Då får inte upp någon användare längre. Det är så jävla underbart, det är så jävla underbart. Lalalalalala. Crippar kan inte komma undan. Lalalalalala. Crippar är borta på Twitch. Crippar är borta på Twitch. Hurra! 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 Tycker vi alla ska fira det. Med att liksom avfölja Crippa på alla sociala medier. Och liksom stödja Rask. Med ge honom och Therese så mycket kärlek det var gå att få. Alltså folks kärlek till Rask när jag gick ut live på YouTube. De donerade 18 000 kronor totalt i superchat. Det är alltså, det var så jävla underbart. En jävla slag i ansiktet på Crippa. Alltså det finns inte. Och sjukt att tickade ut i en video liksom där han sa att det var där, att han tvingade sina följare. Det var det jag pissade om Crippa. Du blir mer och mer pissad för varje dag som går. Du beter dig som en... Jag som jag gjorde när jag gick i högstadiet. Du kan väl bara få bort det för YouTube så... Så är liksom... Allting. Så allt blir alltid så jävla underbart. Så du inte kan gå ut någonstans överhuvudtaget. Med din jävla skit. Utan. Och Instagram också. Så blir det alldeles jävla underbart. Så. Fortsätt rapportera Crippa till YouTube nu. Rapportera allting. Ge en. Inga visningar, ge han ingenting. Ge han bara tummen ner då du eventuellt går in och kolla på videon. Och rapportera hans video för hatiskt innehåll eller för mobbning. Så får YouTube, ju mer YouTube får på allmänna desto större chans är att du tar bort kanalen. För att Crippa ska bort för YouTube. Jag kommer använda varenda jävla video han lägger upp. Jag kommer inte ge mig för att Crippa är borta från YouTube nu. Kan Twitch så kan YouTube. För han gör exakt samma sak på YouTube som han gjorde på Twitch. Så allmän. Så får vi bort det där. Den anabola apan på YouTube också. Alltså, ser ni hur lycklig jag är? Eller att... Det Crippa har sagt om... Allt om... Folk som... Får pengar från försäkringskassan. I gonna bite you in the ass. And it already did. Så... Du kommer leva på Excess Minimum, Crippa. Det är bara tidsfråga. Bara en tidsfråga och... Då kommer jag njuta så satan. Alla du har spytt galla på njuta. Tro mig på det. Bara tidsfråga. Så jag hoppas ni gillar videon. Då ses vi alltid i nästa video. Älskar.